det. Och plockar upp det där. Vad sa du? Skruvar fan ingen sönder. Men det du ska du skaffa där. Mig eller va? Ja, du ska skruva först. Ja, men du kan hålla på den här. Skruva på jag. Inga bitsar i. Det är inte du. Men det var långsamt det här går. Lite kaffe kvar också för mig. Fan, jag tog min... Det ska, ska du ha kaffe, Martin? Nej, du, jag har tagit kaffe, du. Inte av dig utan av mig. Jag tog mitt eget kaffe. Är det okej, eller? Nej, du måste ta Gary. Du måste ha... Han har bakat också. Jag har blandat i det man tog här. Jag har spetsat det med lite karamellfärg. Ägglikör. Jag tänkte rätt när du stod där och var åt karamellfärg. Svart karamellfärg. Tänkte jag, tänk om man inte kommer i kaffe på oss. Fan, du slangar att i det. Det kostar för fan 3000, det kan de inte göra. Ska du åka med mig hem? Ja, så slänger jag skiten i jorden. Det där har jag på film. Vi kommer ihåg vart detta är, va? Titta här nu! Oj, jag är ett svänghjul, du! Har du ficklampan? Du kan se brytaren. Det är det bästa jävla visst. Känner du ficklampan? Häpp på det! Varför åker inte vi som de gjorde? De åker på sina mopeder. Kör. Kör på. Men det var ett fint ställe vi hittade och pajade mopeden på. Ja. Men då får hemma rumma och vila. Inget är emellan då. Det är ner med ett mynt där. Vad gjorde du nu? Lutade framåt igen då. Och ingenting emellan. Har du någon avstånd på dem? Klipp av kondensatorn då, Roman. Så går det. Nej, nu tar vi kaffe istället. Oh,